där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av The Legend of Zelda, The Wind Waker. I förra avsnittet så kom vi mycket längre in i Earth Temple och vi fick bossnyckeln. Och i dagens avsnitt så ska vi möta bossen och bli färdiga med Earth Temple. Yay! Finally! Okej. Och jag menar, Earth Temple dröjde inte alls lika länge som jag hade trott att det skulle göra. Ärligt talat. Så det är ju nice. Men ja. Som sagt. Earth Temple-bossen väntar. Så ja. Det är nice. It's very nice. Bra. Skulle bara kolla en grej där lite snabbt. Medley, flyg. För helvete. Fly my baby, fly. Alltså, Medley. Medley, är du seriöst en fågel som inte vet om man flyger? Alltså, vad var det där? Typ hoppade. Okej, nu Medley. Flyg! Och där är Buster. Bra. Då måste vi bara klättra hela vägen upp med Link. Yay! För att klättra i Zelda-spel går så fort. Link, varför klättrar du åt det hållet? När jag ber dig att klättra uppåt. Det kan man fråga sig. Link är lite konstig. Okej. Jävlar vad det regnar ute nu. Helvete. Alltså innan var det strålande solsken och ganska varmt i solen. Men nu så är det moln överallt och det regnar som satan. Jag undrar om den bomben ens kommer träffa sten. Det gjorde den. Så bra. Whoop. Så man måste helt enkelt flyga över här. Låt oss gå in. Medley, stanna utanför. Det är för farligt. Here we go. Så vi möter helt enkelt en jättestor Po. Kul. Nah. Kunde väl varit roligare. Fuck. Jag glömde att man besegrar honom. Nej. Alltså, händer det här verkligen? Jag har faktiskt glömt att man besegrar honom. Vänta. Shit. Jag ärligt talat glömt att man besegrar honom. Helt seriöst, jag glömde man besegra honom. Den här musiken är dock lite löjlig.
så jag antar att det inte är med svärdet man besegrar honom. Tur att han stannar nere. Jag hatar när det här händer. Men jag helt glömmer bort hur jag besegrar en boss. Det här suger. Jag har inte provat än, det är bomber. Get down. Get down. Åh, vänta, vänta. Nu kommer jag ihåg. Jag kommer ihåg det. Yes, jag kommer ihåg det. Om jag kunde flytta mig. Men jag kommer faktiskt ihåg hur jag ska göra nu. Au. Men vad ska jag göra helt enkelt? Sol. Damn it. Solsken. Om jag kunde få ut mitt svärd, hur det säger. Solsken. Lyft honom. Sedan kasta honom in där. Så blir det en massa pose man måste besegra. Och när man har besegrat alla pose, det är då man vinner. Victory shall be mine. Och de kommer samla ihop sig själva igen. Åh, jag kom på det. Det var en jävla tur att jag kom på det. Att det inte varade längre innan jag kom på det. Varför ger ni mig pilar? Oh god. Really? Du träffade mig med det? Här, dö! Lyft, kasta, boom! Wow, han samlade ihop sig väldigt snabbt den här gången. Ja, ja. Den här musiken är ganska löjlig, men cool på samma gång. No, no, no. Inte elden igen. Oh, inte det här igen. Var är solskenet? Där. Fel håll, Link. Link, för helvete. Kan jag träffa honom? Tack. Men ja, det här är den boss-striden helt enkelt. Boom. Så den här bossstriden kan vara lite tedious, faktiskt. Hitta elden. Och jag ser inte. Oh, Eddie. Damn it. Blockera inte min sol. Plocka inte upp dödskallar, för fan. Jaha, mina kontroller blir bak och fram. Nej. Kan jag...
Där. Boom. Råkade smälla till mikrofonen där. Fick nästan in den i munnen. Det hade varit otrevligt. Åh, ditt... Åh. Åh. Dämt. Åh. Åh, nej, nej. Hata, han får solskenet att försvinna. Dö! Jag är en poke, kom igen. Yes. Vi vann. Tror jag. Nej, just det. Vi måste ju förstöra masken också. Eller? Nope. Han bara dör. Njo. Krasch. Så där besegrar vi honom. Och Link, han är lika glad som vanligt. Jag dödade någon. Yay! Vad kul. Usch, vad hemskt. Men det är ju satan vad det regnar ute. Helvete. Okej, var är Heart Container? Här är det. Yeah, Heart Container. Yeah. The prayers of the Earth Sage have restored the Master Sword's former energy. There is but one last step before it becomes the true Master Sword once again. Yay. Det blev helt plötsligt. Oh, Jesus. Och varför blev jag så trött helt plötsligt? Det är helt sinnessjukt. Men ja. Nu har vi ett bättre Master Sword, så det är nice. Nej.
höger, vänster, upp. Ner, höger, vänster, upp. Ner, höger, vänster, upp. Ner, höger, vänster, upp. Ner, höger, vänster, upp. Så ja. Perfekt. Och nästa ställe är precis ovanför Windfall Island. Så låt oss gå till Windfall Island. Yay! Så i nästa avsnitt så kommer vi hitta personen som är Sage i Wind Temple. Yay! Så det här är Glad och Sur som säger tack för att ni har tittat. Hej då. Bye!